tänker, du vet, när man flyger till dem. Du menar med den där jävla repet, typ. Grappling. Ja, grappling. Grappling. Ungefär så ser det nästan ut. Ja. Fuck, sa han fucking lag? Jag tror inte det. Det lät han som då. Måste ha kroppar. Wow, de har skyldar ju. Oh man. Skjut, skjut. Skjut, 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 skjut. Ah, fuck, jag har ingen namn. Jag tänkte säga skjuta honom. Får du ta den? Ja, det gör det. Fast känns lite onödigt. Känns lite nästan svårt att se vad man ska göra. Ja, det är man. Den var väl ingen tredje? Tredje var? Tredje person. Jag död. Jag vet inte om jag sköt de två. Nej, en fick jag bara. Ja, här är den som jag dödade. När du åkte ner precis. Nej. Ja, jag fick bara en av tre ändå. Ska bara plocka upp lite annan. Jag kan garantera att man kommer få se en föda eller någonting. Sen börjar allting om från början, en som i ettan. En liten tjej som terroriserar. Ja, den unga, menar du? Mm. Men, vad skjuter jag? Ser lite idiot då? Nej, inte jag heller. Jag typ knäpp vad den säger. Nej, det blir jag. Här kan man komma in. Fint huvud. Så det där pipet är ganska störande. Ja, typ pulsande pipljud, typ väldigt svagt. Ja, det är inte väldigt svagt, det är ganska högt egentligen. Ja, men jag har ju sänkt rätt mycket. Tänkte jag, hör jag helt galet eller? Ah! Ja, allting låter typ konstigt. Jo, det låter som man hör bara mer bakgrundsljud. Ja. Wow, ja, därför jag inte kunde ta honom då. Jag hör mitt skjutande väldigt svagt i bakgrunden. Nå. Mest de höga tonerna som man har. Och så har man sitt hjärta pulsa. Detta var ju nästan farligt här ju. Wow! Wow, bakom. Ja, jag märkte inte.
börjar bli rätt störande nu. Eller lite så här jobbigt. Ja, nu. Vad fan ska man nu då? Hit upp. Här uppe. Jaha, vi ska göra dit. Försökte du hoppa över bilen eller vadå? Nej, jag trodde man skulle fortsätta. Så jag försökte hoppa över en viss grej bara. Åh, det blir normalt. Nu börjar det bli det, ja. Eller nu är det det. Är vi redan på andra våningen, eller? Kanske inte ens skulle in hit. Nej. Jag var det med ren instinkt. Ja, här är en sån. Men, sluta. Wow. I sjukt sikt och ja, där är hon. Jag ser henne. Såg inte henne. Nej! Du missade allting. Du missade ljusshowen. Ja. Jävlar, va. Va, jag är ju favorite son. Jag tror inte den hissen är så fungerar bra. Ja, men jag var en kopp. Vad fan, är den dörren öppen eller? Den var alltid öppen. Den var bara stängd. Nej, det stod inte lock. Kom igen när jag var där och kollade. Ja, men jag är nere. Ja, det får du ta hand om han då. De gör man bara så här. Ingen sköld kan skydda mot en explosion. Nej. Vi ska hit annars. Jag behöver ju ammo, till skillnad från dig. Eller, ja. Typ i alla fall. Locked. Det tror vi, genom den grinden då, eller så. Ja, jag gjorde det. Ja men, så var det till vapen istället. Jaha, vi är ju där nu. Vet du där, om du kollar upp? Ja. Duscha lite. Hallå, du? Wow! Akta!